Det här huset på Edsgatan i centrala Vänersborg utgjorde en rejäl del av grundplåten till Ellen och Knut Petrés stiftelse. Ellen, som överlevde både sin make och dotter, var tydlig i sitt testamente. Huset skulle säljas, sedan skulle pengarna därifrån tillsammans med ytterligare tillgångar som hon skänkte gå till en stiftelse som skulle hjälpa det man förr kallade pauvreté. Det vill säga folk från en borgerlig miljö som tidigare haft det bra, sen fått det dåligt ställt men då inte ville eller kunde med att söka socialhjälp. För att vara säker på att allt sköttes korrekt och som hon ville utsågs Vänersborgs kommun att förvalta stiftelsen som nu funnits i över 50 år. Men när Västnytt granskar stiftelsen visade sig att inga pengar någonsin betalats ut. Ja, det är inte tillfredsställande. Det är det ju inte. Sen är det ju så att det är lågprioriterade ärenden med all sannolikhet, och det är det nog på många håll skulle jag tro. Men tillfredsställande kan man ju inte säga att det är. Hur kan det gå så lång tid utan att Länsstyrelsen, som ju då ändå är ansvarig för tillsynen, reagerar på det här? Mitt svar är att vi kunde ha gjort det bättre. Mm. Det är ju så att förvaltarens yttersta ansvar är att se till att ändamålet följs. Men det har man ju inte gjort här. Så att det är inte på långa vägar tillräckligt. Andreas Billock är relativt nyanställd och inte ansvarig för gamla synder. Men den enda som uttalar sig om stiftelsen på kommunen. Västnytt har sökt kommunstyrelsens ordförande Lars-Göran Ljunggren. Men han vill inte låta sig intervjuas. Och frågetecknen kring stiftelsen är flera. Bland annat kom kommunen sig inte för att sälja makarna Petréns fastighet under de första 40 åren. Och under den tiden verkar en stor del av stiftelsens kapital ha gått åt, så vitt man kan se, till underhåll och förvaltning. Det har man inte gjort, och det har ju dragit iväg då. Och svaret på den frågan, den är ju svår att få idag, för det är ju åtskilligt med tid sedan. Man vet inte varför helt enkelt, för det går inte att utläsa i den här akten du fick heller, eller? Nej, det gör det inte. Det går inte att utläsa. Varför man inte har brytt sig om det, så att säga? Nej. 2004 gör i alla fall Länsstyrelsen en tillsyn och frågar varför inga pengar delats ut. Svaret från kommunen blir då att det inte går att hitta någon att skänka pengar till och att en ansökan om att få ändra i stiftelsens stadgar, en så kallad permutation, därför pågår. Och med det nöjer sig Länsstyrelsen då. Vi har då gjort en så pass snäv tolkning av ordalydelsen i testamentet att vi känner i vart fall stor tvekan till om vi kan hitta någon sådan destinatär. Dessutom har ju ingen ansökt om medel heller ur stiftelsen. Nej, men det är ju inte så konstigt. För att det är inte så märkligt, för det är inte det kanske allmänt känt direkt. Nej. Det finns, eftersom ni aldrig har delat ut några pengar. Nej, precis. Oavsett om tillsynsmyndigheten hör av sig eller inte, så ska den som förvaltar se till att ändamålet följs. Och om det inte är någon som så att säga hör av sig och vill ha medel, eller någon som tar initiativ, så får man ju undersöka vad finns det för möjligheter och hitta någon. Om man inte hittar någon omedelbart som stämmer överens på ändamålet, ja, då får man kanske annonsera i dagspressen eller så. Så det här är inte tillfredsställande. Nej. När Västnytt går igenom stiftelsens årsredovisningar från 2003 och framåt visade sig att man varje år uppgivit att anledningen till att man inte delat ut några pengar är just att en permutationsansökan pågår. Men att den skulle pågå i så många år är osannolikt, och det visade sig vid en kontroll helt enkelt inte stämma. Nej. Men ändå så skriver man i årsredovisningen att det pågår en permutation, och det är därför man inte har delat ut. Det är ju inte sant. Nej, som sagt, det är 5 år innan det att jag tillträdde. Mm. Så att det känner jag inte närmare till omständigheterna kring detta. Men du kan hålla med om att det inte stämmer att det pågick någon permutationsansökan där? Nej, någon ansökan ser inte ut att ha pågått där. Av vad jag kan se varifrån. Om man går från 2004 bara då, så kan man ju säga att det kunde Länsstyrelsen ha gjort mycket bättre. Och vi gör det nu. Vi jobbar sedan 2007 på ett nytt sätt där vi har ett samlat grepp om alla bostadsstiftelser eller det som har sånt ändamål med bostäder då. Men mitt svar är att vi kunde ha gjort det bättre. Mm. Och vem är det som rent formellt är ansvarig för den här stiftelsen? Det är kommunstyrelsen som är ansvarig för den.
Och där råder det ingen tvekan? Nej, det är ingen tvekan. Mm.